Hej allihopa, vi är på Varbergs fästning, mot ljus. Vi har varit här hela dagen, det är vår lediga dag, jag tror att det är söndag. Vi har inte filmat någonting särskilt, men vi har varit och kollat på film. På bio, Baksmällan 2 såg vi. Vi har också ätit lite grann, mest hela tiden. Nu är vi på Varbergs fästning. Fin utsikt. Ja. Det var allt från oss för idag. Vi hörs vidare imorgon i Göteborg.